down, it's gonna feel alright. Feet on the ground, but I just want. Hej på er och välkommen till en ny vlogg. Idag så är det tisdag och jag är på väg till Stockholm som i förra vloggen. Och som i förra vloggen så ska jag på ett event tillsammans med Linn. Det är liksom typ det jag gör numera. Jag åker på lite events och sådär, så det är det ni får hänga med på. För jag tycker att det är kul att ta med er när jag väl gör någonting. Men självklart ska ni få hänga med på Malin så här hemmadag också såklart. Men idag så åker jag utan Alice, vilket är första gången jag är utan Alice. Och det ska bli superjobbigt. Men jag tänker att om jag bara fokuserar på att ha kul så tror jag att det kommer gå jättebra. Jag försöker intala mig om att det kommer gå fort och att det kommer gå jättebra. Så mormor är hemma hos henne nu och tar hand om henne och det gick jättebra, men det var väldigt jobbigt att säga hej då. Men ja, någon gång måste man ju lära sig att vara utan henne en stund. Som ni ser så är det kanske inte superfint väder, men det ska bli finare. Det ska bli sol. Och nu står jag och väntar på tåget. Det är försenat med några minuter. Vi ska alltså till ett event som Vi med barn och Loppi håller i. Det är alltså ett lanseringsevent för Vi med barn 3.0 kallas det för. Och ha en dag med Linn. En barnfri dag med Linn. Det ska bli super super mysigt. Så ni ska fänga med, så nu åker vi. Och vi har lite tid, alltså nu innan eventet börjar, så vi hade tänkt att vi skulle gå till Stara och titta lite och sen så får vi se. Men det är ganska så nära centralen, vi ska till Sveavägen till Miss Klara, så vi får helt enkelt se vad vi hittar på nu innan. Man ska vara positiv. Lina, har du din chans att göra din annons här? Min annons? Ja, för en kille. Vad jag söker. Men jag måste tänka igenom innan jag är beredd. Ja. Ja. Loppis topploggare. Jag är jätteglad för blommorna, det är det bästa som har hänt mig. Nu har vi fotat lite outfitbilder. Alltså det var verkligen så så fint här. Och sen så är det en typ balkong här utanför. Och där så ser man liksom typ över lite så tak och så. Så att jag tror att vi har fångat ganska så många bra bilder. Och när den här vloggen kommer ut så kan ni ju garanterat kolla på min Instagram och se vad det är för bilder som vi har fotat nyss. Men nu börjar faktiskt eventet gå mot sitt slut. Jag har faktiskt ingen aning om vad vi ska göra nu efter det här. Vi får helt enkelt se om det är så att vi ska gå en sväng på stan, gå och käka, gå och ta någonting att dricka, eller om vi ska åka hem. Vi får se. Nu så har vi gått från eventet och här står alla de här örebroarna och planerar att de ska gå ut utan mig. Nej, du får följa med. Välkommen till Örebro. Du kan sova över oss, mig. Välkommen till Örebro. Nej, vi är fortfarande i Stockholm, vi är på Hötorget. Du är som kom. Ja. Visste inte du att vi var på Hötorget? Jo. Jag kan inte längre. Nej, men nu så ska vi gå tillbaka till Sara där vi var innan. Jag shoppade lite grejer till Alice. Och sen ska ju de gå ut då. Kanske. Vi får se när vi kommer till Örebro. Jag måste hem och lämna mina blommor först i alla fall. Det finns inga såna här blomgrejer i Örebro.
Vi behöver en i Örebro. Det är så många här. I Örebro kommer det, ni får mera kunder. Jag tänker alltid, hur har här har vi två irriterade damer på att de inte har såna här blomställen. Jag tänker att köpa såna här helblommor varenda jävla helg. Ja, man får ju typ en ros för samma pris i Örebro. Gud. Alltså jag har ett tips. Nu går vi in på Sara. Jag tänkte också på det. Jag har faktiskt kollat lite grejer på Saras hemsida. För jag tycker att de har så himla mycket fina barnkläder. Så jag har tittat lite i 68 som jag vill köpa till Alice. Lite av det köpte jag tidigare idag. Jag köpte tre grejer. Bara av två av dem var likadana fast i olika färger. En vit och en rosa. Men nu kom jag in hit igen. Så nu har jag lite mer tid på mig att faktiskt gå och titta vad det blir att hoppa och om det blir något mer. Men vi får hoppas det. Hej på er. Det är några dagar senare och idag är det... Gud vad anfådde jag. Det är ju student i Västerås. Så vi är på väg ner på stan så vi ska kolla på kortegen som typ precis har börjat. Tillsammans med min syster, för hon har nämligen lunch nu om typ 20 minuter. Och hon jobbar liksom mitt i allting. Så jag tänkte att jag skulle gå ner och göra hennes sällskap. Men jag tänker helt enkelt att vi går ner och sen så får vi väl se vad som händer resten av dagen. Men jag måste verkligen... fokusera nu för det är så varmt. Jag är så andfådd. Ja, vi ses där nere. Vi tittar lite på studenterna och det är så himla varmt och det är jättehögljutt. Och Alice blev lite ledsen, men annars tycker jag faktiskt att hon var väldigt snäll. Alltså ganska lugn och sådär. Och nu har min syster gått tillbaka till jobbet så att jag går runt och tittar lite i butiker på stan och så. Jag shoppade två bodys, två solhattar och två tights till Alice på H&M. Och nu så ska jag gå och titta på Cubus och kappa. Det är så varmt och jag tycker det är liksom, jag tycker typ synd om Alice. Men hon ligger verkligen bara och sover hela tiden och är jättenöjd så... Jag ska inte klaga, men det jag är lite på jakt efter är pyjamas. Och jag vet att Cubus har så här 62-68 på sina pyjamas. Alltså det är två storlekar på en pyjamas. Så jag vet inte, jag ska kolla hur stora de är för att de byter ut 68 nu om bara några dagar. Och 68 kommer vara lite stort. Men grejen är att hon... Alla kläder hon har i 62 är typ tvättade så mycket. Eller inte alla, men mycket av hennes kläder är tvättade så mycket. Så att det liksom krymper snabbare än vad det kanske egentligen är. Och hon är ju typ 62 exakt på längden. Så att hellre att det är lite stort och hon använder det lite längre. För jag har ganska mycket kläder redan.